Adam har länge varit kär i Eva, men är på väg att ge upp hoppet när Eva går på rockkonsert med Peter, som går på högstadiet. Eva inser att Peter inte är något för henne. Men hon blundar fortfarande för vad hon känner för Adam. Jaha. Efter en rad missförstånd, som nästan slutar i katastrof, förstår Eva till slut att hon är kär i Adam. Eva och Adam är alltså äntligen ihop. Så nu är allt bra, eller? Eva, jag dunkar in dörren, hajar du? Vad sysslar du med där inne? Eva? Nej, inte jag. Eva! Håller du på med där inne? Jag är skitnödig. Skit på då, Tobbegummi. Jag är inte klar än, förstår du, lilla vän. Eva? Skynda dig nu, annars kommer Tobbe för sent till skolan igen. Oj då, Tobbe som älskar skolan. Det vore ju för hemskt. Max! Klä på dig nu. Jag vill ha Batman. Snälla Max, ta på dig den här tröjan. Nej, inte den. Nej, inte den. Och sminka dig. Skynda dig lite. Det har hållit på mig 2 timmar. Visst blir det bra? Eva. Det blev skitfult. Nej men Adam, har du kammat dig? Jag visste inte ens att du hade en kam. Och den här fina skjortan som du fick i julklapp. Den har ju inte velat ta förut. Wojciech, kom, titta vad fin Adam är idag. Ja, du är jättefin, verkligen. Var är mina glasögon? Har du sett dem? Ut! Jag måste på toa! Kvar till hångel. Lägg av. Sluta trumma på Adams bänk, Alexander. Vad ska ni annars göra? Vi ska träffas. Varför märker man inte med att träffas när man är ihop? Träffas och hångla. Håll käften. Tyst nu, Adam. Läxan är alltså talen 95-101. 95-101. Skriv upp det på tavlan. Du har ju kammat också. Sexigt. Håll käften, sa jag. Vart ska ni då? Vart ska ni själva? Ja, Eva och Adam visste det. Kom. Ja, men det var kondom. Kolla, kom igen. Ta den på pattarna. Vad sa han? Nej, han var live alltså. Oh, jävla jonte. Kan man inte vara i fria? Hoppas inte Adam bryr sig om Jonte. Så
så är Tobbe Bergs hemma. Men det ska hon inte vara. Hoppa upp, jag skjutsar dig. Låst med polislåset är ingen hemma. Det måste vara låst. Hallå? Här kan du hänga av dig. Bra. Här är ditt rum. Ja, det är ganska litet. Men fint. Skön säng. Så nu är vi ihop. Ja, nu är vi ihop. Lite nervös, va? Mm-hmm. Hur skulle du känt om du var jag? Han var nog ännu nervösare. Okay. Kanske. Vet du vad han sa? Han sa att han tyckte min säng var skön. Va? Sa han? Mm. Vad gjorde ni egentligen? Han var nervös. Det var därför han sa så. Men jag måste sluta nu. Pappa väntar på att mamma ska hem från Bryssel. Bryssel? Men var inte hon i London? Jo, först. Men sen var hon tvungen att flyga till Bryssel. Jag måste sluta nu. Vi får prata med imorgon istället. Hejdå! Hallå, ja? Ja, tjena! Adam och Eva. Kislovski. Ingenting. Vadå ingenting? Klart ni gjorde någonting. Hör du, berätta nu. Jag snackar lite. Och... Ja, och ingenting. Ingenting. Gick du hem till och gjorde ingenting. Kom igen nu. Vi är väl kompisar, eller? Jag måste veta. Ja, vi snackar och höll varandra i hand. Först kanske, men sen hånglade ni. Erkänn. Fan då, Adam. När jag har en tjej ska jag berätta varenda hångel detalj för dig. Du har ju ingen tjej. Är vi kompisar, eller? Jo, jag har ju berättat allt. Jag lovar. Vi höll varandra i hand. Lägg av. Men ni måste ju ha kramats i alla fall. Nej. Hånglade inte ens. Inte ens lite. Man behöver inte hångla om man inte vill. Man kan ju bara snacka också. Ja, det kan man. Fast hade varit jag då. Hej, får mamma med? Från din älskling. Hej Adam. Ska vi ses idag? Eva. Hej. Okej. Mycket post idag.
Kan vi vara hemma hos dig? Hos mig och Tobbe hemma. Men hemma hos mig? Pappa i alla fall inte hemma. Och mamma slutar ju för sig tidigt. Men hon brukar ju åka direkt till den här kursen på tisdagarna. Eva och jag. I mitt rum. Idag blir det mycket hångel, va? Eller glad. Eva och jag. Hemma hos mig. Eva och jag. Och här Eva. Kan du se vem det är som är Adam? Det är väl han i de blå badbyxorna. Mm, det kan man tro. Men det är faktiskt han utan badbyxor. Jo, nakenbilder. Ha, ha, ha. Åh, du var så söt när du var liten. Nu är jag bara snygg. Ja, just det. Men de bilderna har vi i ett annat album. Åh, men lägg av nu, mamma. Vänta lite, ska du få se, va? Vad gullig hon är, din mamma. Tycker du? Du har träffat min familj. Det här är ingen normal. Jag tycker om att vara med dig, Adam. Jag tycker det är kul att vara med dig också. Alltså inte kul, men det känns bra. Så, förlåt hörni, men den här bilden på Adam måste jag bara visa. Åh, du var så söt när du var liten. Jag kanske ska hålla henne i handen. Håll mig i handen, Adam, så alla ser. Sen, när ingen ser. Det där skulle jag aldrig våga. Det där skulle jag aldrig våga. Fast kanske. Om du var här. Värst vad du verkar glad idag. Om jag var där. Vad har du gjort? Inget särskilt. Alltså, kan det vara så kul att göra inget särskilt? Ja. Om du var här. Så ni hånglat igår heller alltså? Alla Hasse, kom då! Ni höll handen, va? Nej, men fan! Min morsa var väl hemma? Hasse! Syssla nu! Fan, Tommy! Har du kastat hit den av vad fan? Hitt igen då! Har du problem med det? Vänta! Sonte! Julia! Vi drar nu, okej, på en grej. Fred nu då. Simon, vi drar nu, va? Hasse, fick du det igång? Kolla, hon är rätt okej. Hon är minst 20. Man kan ju få drömma lite i alla fall. Linda. Kolla. Hon är så snygg. Varför ska hon vara tillsammans med den här Micke för? Orättvist. Jag fattar inte varför du inte satsar på Annika istället. Ja, men Linda är liksom... Ja, du vet. Va? Det är något speciellt med henne. Oh, såg du? Va? Vadå? Va? Ja, snygga tuttar. Håll käften. Nej, du har en helt okej tjej. Men vad gör du? Håller handen så att man undrar. Eva, vänta! Hallå, Adam. Jag snackar faktiskt med dig. Hallå. Grevas kille, Tobbe sa att du var polack. Nej, men min pappa är från Polen. Stick, sa jag. Jag är faktiskt Batman. Jag är faktiskt jävligt trött på dig. Kan du pussa så var i Greva? Stick, innan jag slutar ha mjölktänder på dig. Du får inte. Han är en äcklig liten skitunge.
Jag står väl inte? Stick! Jag tänkte jag måste ju bekanta mig lite med syrans kille. Tjena Adam. Välkommen in i familjen. Tack. Det är egentligen ett par saker som du borde veta om min syster. Hej då, kärbror. Jo, har alla i Polen så här konstig smak? För min syster har lite problem. Allvarliga problem. Hej då! Vänta. Adam, vet du hur man ser att en bil kommer från Polen? Nej. Polacken. Han är hjärndöd. Det är synd om honom. Det är väl lite kul att ha syskon också. Visst. Jag ska flytta hemifrån när jag är 13. Flytta hemifrån. Ja, då får vi i alla fall vara i fred. Då får man i alla fall vara i fred. Ja. Jag tror det. Vänta. Eva, Annika undrar om du och jag kan komma hem till Annika ikväll och spela spel. Ja. Han är här. Ja visst, jag kan. Men var beredda på att torska. Hörde ni? Ja, vi kommer. Ja. Okej, är ni med? Oj, snygg. Visst, världsbäst. Kan jag inte spela något annat nu? Jag har något som Adam inte så dålig på. Pictionary. Lägg tillbaka den där pappabrev. Tokig. Och vad är dina föräldrar egentligen? De är på någon konsert. De kommer hem i 12. De är aldrig hemma. Åh, lycka hos dig. FF hela tiden. Adam är ett lag. Och du och jag är Sveriges dream team. Okej, Annika? Vad ska du där föreställa? Ser du inte? Kom igen nu. Wow, titta där. Vad är det egentligen? Det är din öde. Det är en dubbelsäng, ser du väl? Åh, med er. Just det. Är det du och Eva i sängen kanske? Nej, med dig och Annika. Men det är väl inte rätt. Ja, bra Annika. Så smart. Det är du som är så bra på att rita. Slå nu då. Och du var tjuvlig då. Slå nu då. Ska du göra någon puss, Eva? Annika. Eva. Annars ska du få grina. Men du får rita bättre så jag är lite snälla gullad om du måste se vad det är. Fem, fyra, tre, två, ett. Tiden ute! Slott, torn, älg, nej, nej, Stockholm. Ja! Oh. Det var! Vi låg efter här, på vilken sport! Oj då, jag måste hem innan mamma och pappa ringer polisen. Jag måste också gå. Rakt in i mål! Ha, alltså helt otroligt! Visst! Va? Vad kul det var. Ja. Och vad är det här? Nej, det är bara larmet. Vad häftigt, kan vi inte prova en gång? Okej. Åh! Oh. Tror du att... Kanske, de kramades ju faktiskt. Ska jag testa? Fyra. Så här. Det vore ju perfekt. Då sjuan, eller hur? Ja. Ja. Det är min. Mm.
Ja, vi går nu, Alex. Ja, jag kommer snart. Annika håller på att visa mig saker. Okej, hej då. Så. Ligas. Ja. Jag tror hon gillar dig. Självklart, hela världen gillar en vinnare. We are champions! Om du var ihop med Annika, vi fyra kunde ha skitkul. Ja, men Linda gillar ju bara äldre killar, så hon är med moppe. Det vet du. Ja, fast en sak ska du veta. Om jag var tillsammans med Annika, skulle vi hångla. Ska ni träffas idag också? Ja. Lovar mig att du gör det då. Okej. Gott. Jag är riktigt kock, Adam. Det är jätteenkelt. Först tar man ett paket med djurfrysta hallon och så lägger man dem i en kastrull. Och så sätter man dem på femman tills det börjar ryka. Och sen, då tar man fram ett vaniljglass och så delar man det. Så häller man över hallonna på vaniljglassen. Helst ska det vara vanilj. Jag har aldrig ätit förut. Jag gör chokladsås någon gång ibland. Om jag orkar. Det skulle jag vilja pröva. Om du vill. Pistage. Jag hade pistage en gång. Vad äckligt! Adam, blunda. Pistage är bättre än lever. Visst var äcklig mat i skolan? Alltså... Fortsätt att blunda, Adam. Är det sant? Gjorde ni det igår? Hur var det? Svårt att förklara. Mysigt. Smakar glass och varma hallon. Fast bättre. Gud vad häftigt. Du borde också ha någon att kyssa. Jag vet någon du kunde prova på. Var är du eller han som börjar? Jag har inte varit han i alla fall. Det märks att han hade varit ihop med någon förut. Vadå? Varför det? Han vet inte riktigt vad man ska göra med tungan. Egentligen har inte jag heller varit ihop någon. Inte mer än en vecka. Och då känns det inte som det är på riktigt. Nej, kanske inte. Jag menar, en vecka, det är så kort liksom. Mm. Inte alls om 2 veckor som ni har varit ihop. Nej, inte som 2 veckor. Eva? Hur gör man med tungan? Eva och Adam har kysst varandra för första gången. Och de träffas jämt. Kommer det att fortsätta så? Vad är det för ett nytt intresse som tar så mycket av Evas tid? Och vem är det där? Är det Evas nya intresse? Klarar Eva och Adams kärlek av ett riktigt gräl? Hur ska det gå? Missa inte nästa spännande avsnitt.